luktar typ så det är, hur ska man förklara det? Det är lite som typ du har stekat någonting, vad heter det här med rapsolja, det luktar som här. Hej och välkommen tillbaka till Mix! Hej och välkommen tillbaka till Mix. Idag är det lite dåligt väder. Och jag tänker säga bensinpriserna och dieselpriserna höjts. Så jag kan säga, jag tror inte vi tankar, så vi tänkte vi skulle testa lite Adelaide istället med rapsoljorna istället för diesel. Så kanske det var billigare för en själv. Ja. Jag vet aldrig, kanske funkar det. Gud vad äckliga väder. Ja, det visar sig att han var dyrare en diesel lite pris, men vi ska prova ändå. Vi kör hårt. Jag är ju nog lite osäker på att det kommer funk, men jag menar, om jag gör det så är det ett kul experiment, I guess. Det var första, ska jag säga kaggen. Jag menar, vad tycker du att det är så, jag kan gå fel på så många olika sätt där, jag menar. Det är bra man kör då. Då får du boka lite träning ikväll. Ja, nu Andreas, hur känns det att köra med annat då? Alltså som nu efter det där tankar sig? Ja. Nu vet jag om det känns något märkvärdigt. Det händer ju någon och ännu inte ännu. Så jag kan ju inte säga att det skulle kännas någon. A few moments later. Det luktar lite underligt faktiskt. Jag kände lite då, Andreas. Jag kände att det luktar lite. Jag kände inte någon. Jag kände bara din grillmat som du har ätit här. Grillmåta? Ja, när du äter någon franska. Nej, vad fan, jag äter inte någon franska. Jag äter kycklingvingar och ris. Ja, nej, jag känner lukten där. Det är inte det frågade för dig. Jag känner något av din mat, ja. Nej, lukta typ så det är. Hur ska man förklara det? Det är lite som typ du har stekat någonting. Vad heter det här med rapsolja? Det luktar som här. Jag vet, jag känner inte. Ja, jag kände nog. Det är som att någonting skulle ha på stekas i, vad heter det, olja just nu. Liksom. Men jag är säkert därför du får det här, fick det fritös. Alltså om du kände att det doftar fritös eller något sådär, så är det säkert därför du fick det. Det kommer från bilen. Det luktar som. Jag får ingenting. Alltså jag vet inte vad ni känner, men jag känner ingenting. Alltså det är jätteunderligt. Jag vet inte hur man ska förklara, men på något vettigare sätt är att det doftar som att någonting håller på att stekas just nu. Luktar diesel ännu? Ja. Det luktar nog diesel. Nej, luktar nog diesel. Ja, det är ju nog. Jag vet därför jag sa att jag inte känner någonting helt. Nej, det var nog något specifikt då vi satt in, men jag vet inte, det kan ju bara vara typ. Alltså, någonting speciellt vad jag är, men jag vet inte hur jag ska förklara. Jag tyckte att det luktade som att någonting skulle bli steg, men det var en förutsan och så nu luktar diesel då. Det röker här också, verkligen. Nu röker det. Det röker det bil. Oj. Kanske inte mår så bra nu. Varför är det räkna? Oh, ja. Yes. Nej, det luktar lite bränt nästan. Ja, det här kanske. Lite bränt. För att man kanske köper det sista och så. Men jag tänkte inte ens kommer att ryka. Jag vet inte om det är lite kul att hända någonting bränt. Okej, nu ska vi prova experiment 2. Nämligen vi ska försöka tanka med spilloljan och se hur han reagerar på det. För jag vet inte om någon annan testar spillolja än en dieselbil. Jag är ju inte så bilgenier, så jag
säg det här är ju, jag har aldrig hört det, men säkert kanske bilmekaniker har hört att folk har testat på allt idiotiska saker, men hej, man måste testa. Helt snabbare så var det så det så kommer det inte, annars så rinner det ju. Ah, du missar som en jäv. Men satan, det är svårt, det är inte så jävla lättigt. Ska jag hälla höger upp ifrån? Ja, jag tror det. För här gatan är värdelöst rakt. Du jävlar vad du är. Ja men, så att jag såg att det inte var lätt. Jag har fått hålla i vitt och lyckas ut med det ändå. Ja. Ni missar ni ju sådana såhär. Ja men satan, sorry, men det var så. Som hittar på mig, ni är jack och satan. Boy, ja men inte ont jävla unga, alltså de här gav ju väl bort den hela där. Åh, oh, sorry, vad fan är kul! Åsna! Alltså, du är en jävla åsna, alltså. Ja, tack ska du ha, jag äter på åsna. Det är åsna som inte... Ja men sko... Hon sa att jag skulle stå... Ja! Du sa jävla... Ja, åsna! Visst, jag är en jävla åsna. Fan, är du tappad? Ja, men det går inte, det går inte. Fan, släng! Satan! Kommer du på det i alla fall som går? Det, men vad fan? Ta ni det tillfället. Ja, men satan. Och ja, tack för åsnon. Jag vet att jag är en åsno, men jag är åtminstone inte en jävla kamel eller något annat vidrigt djur. En av kamel är ju fint i. Och far inte att fixa det. Alltså! Det är galet, för den här tratten är ju som... Den här tratten är ju fan värdelös. Har ni något att säga? Ja, jag har en sak att säga. Vad är det för den jävla värdelösa tratt du gav oss? Nå ja, testing 2. Yes. Så testar vi på något nytt nu då. Vad säger de med om man mår ännu sämre eller om man mår ännu... Om man vill må bättre istället och ryka mindre. Det var inte okej, vänster. Får det här bli då? Jesus. Alltså vad du ska ha. Det var ju enda väg då. Ja. Det var enda väg alltså. Det var enda väg alltså. Ja, nu har vi ute, nu testar vi på två olika sätt, olika saker och här var ju... Nå ja, vad ska man säga? Hej, funkar väl? Det funkar väl? Och vad vi testar, sa jag. Ja, vad vi testar, ursäkta mig. Ja. Jo, vi har testat tank med två olika konstiga grejer, som sagt. Rapsolio och vad heter det? Lite andan olio och sådär här. Det var ju... Vad heter det? Vad heter det? Spillolio kallas det. Ja, spilloljon. Och jag, som sagt, vi borde två inte så 29 med bilen, men i alla fall skulle jag rekommendera att inte använda de två sakerna, för han mår nog inte så bra än om jag ryker in i bilen. Eller? Ja, jag ryker ganska ordentligt, jag börjar lukka ganska svidigt in i bilen om jag ska vara helt ärlig. Men tack för den här videon! Och så hoppas vi syns i nästa video. Tja! Tjoho!